Super Bowl avgjordes i natt, finalen i amerikansk fotboll, som gör att USA i praktiken står helt still. Att jämföra med en VM-final i Rio de Janeiro eller ett snöväder i Stockholm. Ja, eller en helt vanlig 5 mil i Sverige. Ja. Skoja. Peter Lindgren, lite avundsjuk är jag på honom. Han har varit på plats i New York och upplevt den här matchen. Och ta oss med nu känslomässigt, Peter. Hur har dagen för er och natten för oss varit vad gäller Super Bowl? Ja, här har vi fått vara med om en utskåpningsseger av historiska mått i Super Bowl. Det var Seattle Seahawks som vann över Denver Broncos. Vi bestämde oss för att avnjuta den här finalen på en bar alldeles vid Times Square som jag har bakom mig här. Och det var ett himla liv på den här baren och det var fullt med blågröna supporters. Och det var sån utklassning så att Bronco-gänget, de drog tidigare. Så att, det var en fantastisk stämning här inne. Som så många andra så avnjöt vi den här på en bar. Det var bara 82 500 som fick plats på MetLife Stadium i New Jersey här rakt och på andra sidan vattnet från New York City. Så att, ja, det har varit en fantastisk kväll här måste jag säga. Trots att det blev en rätt avslagen tillställning eftersom de vann så stort. Här hemma i Sverige så har vi kunnat läsa lite grann om att det har varit så här, man har inte sålt så många biljetter som man hoppades på. Det är första gången man kör utomhus och det är snövarning och så vidare. Hur blev det med det där? Blev det ändå bra på själva matchen? Ja, vädrets makter var med Super Bowl det här året. För att det blev helt plötsligt 7 grader varmt här i New York. Och sen skulle det börja snöa imorgon igen. Så att det var verkligen så att de hade vädret med sig på den här stadion som inte hade något tak. Det var det man var så orolig för. Biljetterna ska ha varit slutsålda. Man kan ju undra, den billigaste biljetten gick på runt 10 000 kronor. Och ni har ju vilket liv det är här nu. Och vilket liv det lär ha varit på MetLife Stadium igår. Eller tidigare ikväll. Men alltså, de här biljetterna var väldigt dyra och de lär ha gått åt i alla fall som var i solen. Men du, även om det var... Ska jag ta den lite lugnare? Be om ursäkt för min förkylning, Peter. Men du, även om det var utklassning vad gäller matchen så är ju Super Bowl egentligen så mycket mer än bara själva matchen. Vad har du att säga om pausunderhållning, om reklamer och folks tankar kring hela kittet? Ja, bara en sån sak som att varje liten 30 sekunders snutt i tv kostar 4 miljoner dollar, 26 miljoner svenska kronor säger en hel del, vilket evenemang det här är. Det är 120 miljoner människor som sitter och tittar på det här och hela USA stannar upp. Det är helt galet. 1,25 miljarder kycklingvingar sätter amerikanerna i sig under den här kvällen. Så att det här är som... Det är som en stor helg i Sverige. Allting stannar upp och man önskar varandra trevlig Super Bowl, som man säger glad Lucia ungefär hemma. Jag måste ju säga att det var ju vansinnigt imponerande att du lyckades hålla god min där trots sällskapet i bakgrunden som överförfriskat rådde sig, tror jag. Ja, då ska ni se hur det är här inne på den här baren där vi har varit. Det är fullständigt galet. Tack så mycket, Peter. Vi hörs mer under morgonen om Super Bowl senare uppdateringar. Miljarder kycklingvingar, det är det jag tar med mig. Ja. Vi är strax tillbaka. This is the way it is. You're in Swedish television. What do you have to I'm say on about Swedish the television. Broncos messed up today, but we're going to win it next year. Broncos! Hey, we gonna be back, baby.